Pros, Ainali. Ainali, bra passning i mål! Samuel Ahti, 2-målsskytt. Det är finländsk. Västerås lever rejält farligt just nu inför hemmapubliken. Mindre än 2 minuter mellan Hutchinsons mål och det senaste. Och här kommer nästa! Skottförsök från Holm var väl, och så är det nytt försök. Och nytt försök igen, och det där försöket blir lyckat. Eltonius. Och nu gungar det nog lite under skridskorna för Västervik. Ja, fin klack där, och Ljuxiala gör mål! Ljuxiala gör mål igen! Han är fantastiskt skicklig i de här lägena, i rask takt. Och så snabbt kan det gå. Titta på klacken där också. Ljuxiala hittar hålet mellan benskydden, framspelad via klackning från Eero Savolahti.